Man blir ju lite seg när man tittar på Mello, som jag antar att du har gjort, som övriga typ 80% av det här samhället gör. Swap Spaces, då ska vi se. Oh, Magic, Magic. Oh, flyg! Mycket flyg! Mycket flyg! Mycket flyg! Mycket flyg! Mycket flyg! Hörde ni det? Du fastnade på Facebook. Han är en atombombad. Call of the Wild. Var det vi spelade? Det var ju några hunter, va? Där vi skulle taxidärma dig. Där vi jagar buffel med hagelgevär. Ska vi se, unit selection. Jade ska vi ha. Vi kör Ivy. Alkryst vill vi ha. Diamant. Yunaka. Celine Dion där. Du ryker. För jag tänker att vi kanske ska ha... Kagetsu här. Eller? Vi kör Alfred. Alfred, comeback Alfred. Swap Spaces, då ska vi se. P-box-skyttar. Ska vi se till att köra söderut? Det vill säga att vi skyddar det här området. Då ställer vi P-box-skyttar där. Ställer vi en defense-kille där. Och sen har vi... Hon ställer vi där. Ja, vi får köra. Tre, två. Fight! Nu är tanken att... vi ska gå fram och döda dem samtidigt som mina pyrbågsskyttar tar hand om dem här då. I'll protect you. Easy. Har du lyckats fångat? Har du lyckats skjuta någonting bra i spelet då eller? ...92%, det måste gå. Var inte så orolig. That was a good session. Understood. ...94%. Du har pangat allt. Vi pangade allt. Vi jagade i bufflar i... 4 timmar typ. I'm ready. Jag tror det där var jag. Jag står där bak. Jag kommer inte åt någon. Ja, okej, det är man. Du kör med pilbåge. Ja, för du körde ju hagelbraker på när du jagade harar också. Okej. Okay. Devoted to you. The Divine Dragon looked at me. Divine Dragon looked at me. For you, anything. What you got? Oh. Pistol också. Pilbåge, pistol. 007 liksom. Bra, bra, bra! Bä, 67%! Den var muttig. Så du har fått lite jakttroféer då, antar jag då.
Så om jag ställer dig där. Yes, attack. Steel bow. I can't believe I did that. Nej, jävla. Du är lite feg i din karaktär. Där, attack. 88% är... Träff! I'll have to up my weights. Man luktar mindre. Jag var inte så bra på att skjuta djur i det där spelet, kan jag komma ihåg. Thunder! Rest now. Louis, min killkille och Etty. Oh, ni är underbara karaktärer. Another kill for me. Snippa pepparspray liksom. Mumma. Ska vi se. Där är lite risky. Vi får ta dig. Ja, vi tar den där stryken för garanterat träff här. 100% är bättre och då accepterar vi att ta 6 damage om man säger så. Yes, I did. Tänk att Liberation. This is it. This time victory was mine. Defeat 75. Du får stå kvar där, så. Lätt hjärnskada eller två. Bara. Så få. Oh, Alfred! Du är ju en sån svag jävla lurvel. Därför jag inte kör med dig, för att du dör potentiellt så lätt. 68%! Du skulle inte ha träffat där. Nu blev det jobbigt helt plötsligt. I had no choice but to win. Jag räknar med att de inte kan dö på ett skott. Break 79%. Så. Winning. Losing. Is it my turn? Det är risky där.
Det här, du dödar inte den. Då behöver vi ha två där. Vad händer med dig då? Engage with emblem. Call doubles. Bonded shield, all for one. Det är alltså... Det är jag inte så orolig för du kommer skjuta på de där jag kalkylerade. Här uppe har vi 6 flygfält. Det vore bra om vi plockade alla 6. Det lär inte gå. Men det ser ut som att vi kan plocka 2 i alla fall, minst. Potens, eftersom 3 är på sin höjd. Som smutsen går dit och slår den. Gör han inte alls. Not a worry. Det är 8 damage på mig tillbaka. Jag gillar inte den där... Jag säger, det blir ju en break där. Så då borde det då lugnt. Rocksmith! Om jag sätter igång Rocksmith och skaffa det, då kommer du tycka att det var bra som det var, liksom. Om jag säger så. Ja, det här måste vara träff. Och så kan du ta... Vi tar engage med emblem här. Varför... Gjorde jag inte här tidigare? Okej, vem ska vi döda? Ta dig. Be gone! Bye bye. 48 armhävningar. Hur många dagar har jag på mig? Vi merchar också. Vi plockar bort den också. I won't falter. Our bonds give me strength. Okej, här har vi. Jag är så jävla orolig att vi. Att han kommer dö. Vadå, du vill se mig spela Rocksmith för att du tror att jag kan smälta mitt ansikte med solo från helvete. Jag vill ju se det bli bättre på det. Kruxet är ju att... Det var rätt. Att... Yes. No. Jag var så tur att jag backade och healade där. Annars hade han kunnat vara död nu. Alfred från helvetet. Är ju just att kick punch it's all in the mind. Är att hade det varit mer trummor, där hade jag nog mer motiverat mig själv att kunna spela. För jag alltid gillar trummor på något sätt.
Ja, vi gör så här. Attack. I will protect everyone. 120 krit. Don't worry, I'm fine. 86, det måste vara 86. Vi kör på alltid på. Pretty weak. Järndörda instrumentet, gitarr, ja. Gitarr. Då ska vi se här. Remember this. I will, youngling. Easy. Det där var ju inte meningen. It's all training. Ja. Vi gamblar. Nej! Oh! Hey, thanks. Men bas, det fjompigaste instrumentet som finns. Bum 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 bum. Typ så. That's bass for you. Men come on! Varför har ni så dålig träffprocent nu för? You were beautiful while you lasted. Basen är bara en utfyllnad. För att man tycker synd om sin fjärde kompis liksom. Därför har man en bas. Ett i damage. Den bjuder jag på. Okej, nu kommer de farliga in här. De är fyra magiker. Och vi kan bara gå fram och slå på en. Och han är ju extremt svag mot magi. Så därför måste du in i smeten där. Och plocka bort den där. Men det, alltså, jag luktar svett, det är bara manligt liksom. Here we go. Mm-hmm. Kvinnosvett. Det här är inget bra, det här är inget bra. Nu ska vi se. Varför kan vi inte... A staff imbued with healing magic recovers a great deal of an Alice. Varför kan du inte hila henne som står där? Du healar ju ibland. Ja, jag var ju tur att jag ställde den där den var. I can still fight.
Sitt, kissar svett. Vilket språk ni använder. Alfred, du ska inte dit. Vågar vi ställa dig där? Det är alltså magic. Tell me where. Dig vågar vi inte ställa. Okej, vi... Inte dör ju inte på det. Men om vi tar en vanlig attack, då dör den. Då kör vi på det. I'll change the future into hope. Allting är ju inte... Allting ska ju inte alltid synas eller höras för alla, tänker jag. Jag är en infiltreringsmaskin. This is what I trained for. This is what I train for. Jag vill inte använda den. Det är ju bra räckvidd på den, men... Nej. Då blir 72 timmar i sträck med sånt som inte ska höra eller synas minst 4 gånger i veckan. 72 timmar i sträck 4 gånger i veckan. Det är imponerande, säger jag då. Okej, nu ska de här sista 3 hjältarna dö här då. Okej, du springer fram där och vi attackerar den. Ja, vi kör. Men det är det bästa, man får göra vad man vill på sin stream. Sen om du sprider för mycket hat som bryter mot användarvillkoren så kanske de plockar bort dig. ...68%, det var lite lågt. 78. ...56, det var bara glömma och drömma. 23, 77... I'm not afraid anymore. Need change for speed. Ja, det var du, det trodde du var du där. Ouch! Så kör vi. Ja, du måste dopa dig om du ska hålla på i 72 timmar 4 gånger i veckan. Just move on. Diamant, kung.
Ha det bra, Bjarkimannen. Simma lugnt. Ta hand om dig. Ska vi se, ska vi prata med, jag får lite bond där kanske, med några. Mhm. Yes. Oh. Eagle! Adopt. Tillfånga, ta den där örnen! Eagle! Excellent. Nej, kakaduan vill vi inte ha. Indeed. Ah. Ah. Now then. Hey. Thank you so much. Jag adopterar en örn från ingenstans. Du menar att det bryter mot någon lag? Det är ju svårt när man är typ kungen över lagen. Hmm. Jag bara trakasserar alla mina typ anställda här också, mina slavar. Och de bara ger mig saker. En kattjävel, här kan vi bara knuffa ner från bron istället. Yes. Two world map. Nej, som Niel, för nu får vi gratis träning. Som man säger, man vill förlora följare och subs. Nu kom det ingen ny. Okej, okay, intressant. Vi ska ju till som Niel här. Jag är djurvän. Jag... tillfångatar alla djur och lever efter formatet djur i bur har tur. Därför jag spelar Planet Zoo också, så att jag kan låsa in alla djur. Det är inga hateful content. Du har fått det där fel, vad som är hateful content. Det enda hateful content som är här, det är det du skriver. The Goat of Mass Destruction. Ska vi se, nu ska vi mata honom igen. Peaches. Nu ska vi se. Nu har vi ju gått runt, nu måste han bli full här. Max. De sa att det typ skulle hända någonting. I think they lied. Jag hade förväntat mig att han skulle bli typ en allsmäktig powerful drake. Vad honom får jag ju saker för. Så jag vet inte vad nu. Vi maxade ut hans kärleksstolpe där. Vi vet inte vad, jag vet inte vad det innebär bara egentligen nu då. Hej Van, nej du är inte Van där. Hej på dig. Oh. Ja, vi lyssnar på supporten här då. To find one, watch out. There's a wolf. It's a wolf. What? Where? Mr. Wolf, please go away. Leave the divine dragon alone. I beg you. It isn't listening to me. Jag tror han är lite schizo. No choice.
I'll have to get serious. Wait. That pose. Is he about to bow in apology like the incident at the border? Mr. Wolf, I'm so, so sorry. I'm sure that my apologies will enrage you further, to the point you might devour me. And if I wind up in your stomach, my allies may waste days looking for me. But I must persist. Please, though I have no right to make this request, I ask you to go home. I'm begging you. The wolf is actually turning away. Incredible. There it goes. Thank goodness you're all right, Divine One. Thank you, Alchrist. I'm glad you're okay, too. That was a risky move. Think nothing of it. Your life is worth far more than mine, so I just did what needed to be done. No. My life, your life, everyone's lives. None of us are above anyone else. You're right, Divine One. Looks like I've fallen short yet again. The Divine Dragon's radiance should lighten my mood, but I've managed to darken it instead. I sincerely apologize. I should leave. What? Alchrist, wait! Wow. He's so fast. Yeah, he's so fast. He just ran away. Oh. Fishing! Of course. Bra, Homer. Läppsynken i det här spelet, det är ingenting man ska hylla över. Where were you thinking? Där. Jag har sett flera gånger att läppsynken i det här spelet inte är kanske i världsklass. Det är ungefär som att kolla på en asiatisk dubbad film från 70-talet. No. Snåla Nintendo och så vidare. Nicely done. Ja, möjligt. Möjligt. Mycket möjligt. Do you want to keep going? Pick a rod. Where were you thinking? Kom igen då. Now. Divine God. Nu ska han fiska. Ja, good catch. Nicely done. Jag måste ha bond fragments. Do you want to keep going? Pick a rod. Where were you thinking? Nu kastar vi bara ut den. Det var ingen blubba här. Vi bara kastar ut den. Ska vi se om det går då? Now. Nej, fan, vi fick napp även här. Small shadow. Det är bara lite... I'm impressed. Nytt rekord, 45 centimeter. Come back soon. Mm. Man behöver inte ha större pall för att fiska ur. Så länge det finns fisk där i så är det lugnt. Det var ju där. Grapes. Tänk om det skulle finnas horse manu. I trädet. Det hade jag tyckt var episkt, dåligt gjort och charmigt på ett sätt samtidigt. Jag kan bara säga, jag saknar Disco Elysium lite grann. Det här spelet gjorde väldigt starkt intryck på mig som helhet, får jag säga. Disco Elysium. Nej, jag är ingen horse manu. Då har du aldrig sett en riktig sån, alltså, kan jag säga. Och du kallar mig det för det. Det
Ska vi se, hade vi någon här som... Vart hade vi Alfred då? Jag gillar inte Alfred, han är lite svag där. Men jag tänker, jag tror att han kan vara en sån här sleeper hit också. Men jag är så orolig, om jag spelar med honom så kommer han dö. För eliten just nu är ju Smutsen, Etty, Louis, Diamant verkar också bra. Vi ska kasta på en yxa på honom också. Alkryst gör ju bra ifrån sig. Jade gör bra ifrån sig. Jag kör med OBS, ja. A royal soldier of Brodia. Shall we have a cup of tea afterward? You dare? Och även allting från PC kör jag med OBS. Om man säger, om jag ska screen capture någonting så kör jag med OBS. Meditation complete. I'm tips. Alltså, a daughter of Brodian nobility. Det är så här. Man lär sig vart efter om man säger så. I might have to write a book about this. Det är ganska simpelt egentligen. OBS skulle jag vilja säga. Man installerar det, man fixar en scen. Som du lägger in, du döper den till exempel till hata allt. Och sen i den scenen så lägger du till då till exempel din webcam om du har det. Din mikrofon om du behöver göra det. Fönsterkälla eller om det är till exempel Elgato. Om du har någonting mot webben som jag har min emote wall. Så när jag skickar emote så syns det. Och även den här goaten har jag en annan som gör. Och så vidare liksom. Och så får man bygga på vart efter och lägga dem i rätt ordning och det. Och bygga på liksom. Precis, hata. Mina heter ju då så att jag vet vad de är. Som till exempel PC, Switch, PlayStation, Retro då, 4.3 och det. Så här. Och sen själva OBS så är det ju bara inställningar liksom egentligen... Om du ska streama, om du har bandbredden för att streama 1080p så kör du det. Man lägger in streamlänken från YouTube eller Twitch. Om du inte har, som jag kör med green screens överlag, om du inte har det då kanske man vill ha en liten border. Då lägger man bara in en bild och passar in. Man kan fixa, som, ja, man kan göra rätt mycket faktiskt om man säger så. Det är... Allting är ganska, som jag skulle vilja säga, basic. Det är ganska lätt att komma in i den då liksom. Och det finns mycket ändå att lära sig. Vad behöver man för 1080p-streaming upload? Du behöver egentligen ha, om du streamar på Twitch så tillåter de vad jag har läst, max 6000 kilobit. Och då kör du 1080p då. Så har du typ en 100-100 lina så då är det typ inga problem eller något sånt där. Och sen är det bara att rigga upp och köra. Och sen får man bygga på vart efter kunskap. Kolla upp lite YouTube-klipp eller Google och allt sånt där. Tänker jag liksom. Det är lite så jag har gjort. Sen skulle jag vilja göra mer saker. Problemet är ju som sagt att... Hur gör man det? Ja, jag måste kolla upp det. Och sen ska jag fixa dona och allting sånt där. Och sen bara, okej, nu har jag en idé. När man inte har tiden så är det tungjobbat om man säger så. Komma köra sina idéer.
Eller TP-test ligger på 15 megabyte sekunden upp. Ja, det är bra. Eller det är bra, det är bättre än ingenting. Jag brukar ligga mellan 200-250 både upp och ner hela tiden. Hyfsat stabilt. Order meal. Okej, okay, vilka ska... Anna kommer vi nu inte bonda så mycket med. Amber kan ju vara vettig. Kagetsu tror jag att vi har större chans att vi ska vara med. Men jag tror vi kör... Kagetsu kör vi först med. Och Git får bonda med diamant. Så... Likes! Ja, kör där. Vi har ingen salmon, då tar vi inte den. Vi har ingen pork där heller. Den har vi på... Där hade vi båda likes, den hade vi inte. Potato casserole. Ingen salmon. Nu ska vi se. Båda likes var det där. Beans and milk. Mushy peas. Okej, vi kör på den då. Och en vegetabler där. Go for. For you, I will do my best. I believe the recipe goes like this. I hope it is to your liking. Now then. Right. Okej, okay, vänta här. När du jobbade på kundtjänst på Kanal Digital så slutade fick vi in PLA. Jag vet inte exakt vad PLA är för någonting, kan jag ju säga helt ärligt. Förkortningen på. Och ibland hamnade du på teknisk support och du hade fick ju folk med problem med skiten. Du hade inte sett produkten och du orkade inte felsaka. Och du bara, det är säkert något fel på den. Jag skickar ut en ny, så fick jag tillbaka samma snubbe en vecka senare med samma problem. Jag bara, du otur, jag skickar ut en ny, den kommer funka. Men det gjorde den inte, för felet var att det inte gick på samma strömgrej. Powerline adapter, okej. Okay. Jag lärde mig när jag själv började använda PLA så här 10 år senare. Överföring av data via ström, okej. Okay. I made you a... Okej. PLR, Powerline Adapter. Fick vi någon achievement som vi fått här, tror jag också. Nu ska vi in och göra lite mer ringar. Swap på 400 stycken. Så många dåliga. Inte konstigt att Kanal Digital eller C-more inte existerar snart längre. En kostnadsfri månad också som plötsligt består. Det är sånt till alla kunder, kan jag säga. Nu ska vi se där. Den kostar 1000 bond för att göra den en level up för att få defense på. Vi får boosten, det är sånt där. Ta ett halvt år kostnadsfritt. You know it. Har vi gjort allting här nu? Det var en lång laddning här. Nej, vi har lite mer loot att plocka upp här borta.
Om du inte bara... Om inte de bara producerade mer plötsligt, det tror jag inte. Den där hunden, han är lite tråkig. Honom ska vi byta bort. Nu har vi en eagle, lyddoggen. Transfer to eagle! Så 15 år gratis för en sån jävla dag. Ja, här har vi eagle, eagle! Okay. Sånt gillar kunder. Bone fragments. Good to see. Ska vi träna här? Strength training. Ska vi klara? Push-ups. Vi barf. You've got this. Vi måste koncentrera mig här. Looking good. Nu ska jag 20 perfect. Kommer aldrig gå. Nice. Nej, jag hade lite för bortom där. Looking good. Perfect. Jag har ju fått 19 perfect. Det är ju det mitt rekord där. 19 perfect. Det är så synd att man misslyckas i början så där på en. Perfect. Looking good. You got this. Keep it up. Perfect. Looking good. Great job. I'm so proud. Om det är snällhet jag har. Bone fragment. Jag gör det för bone fragments. Quit. Let's do this again sometime. Det är en get. Han är ganska snäll den här geten. För att det är två år. Men jag har en åsna. Donkey! Tänker jag alltid på, vad heter det? Shrek. Hey, donkey! Sure. Vi har inte hittat någon get ännu då. It's almost same same but different, oh, du vet. Lapis. I wanted to thank you for all of your support in our recent battles. Oh, I didn't really do much out there. Nope. I was just following your lead. You don't have to thank me for that, Divine One. There were lots of other more skilled warriors in those battles. You should thank them instead. Lapis, please. You're strong and you think fast. You should have confidence in your abilities. Confidence? I don't know about that. I'm thrilled to be a retainer, but everyone else is much more qualified. I'm not even a noble. I wouldn't want to sound arrogant when I rank so far beneath everyone else. Wow. You're pretty hard on yourself, huh? I guess that can be a good motivator, but you shouldn't compare yourself to others like that. Everyone has different skills. Be a little more kind to yourself, okay? Like I said, you've earned a bit of confidence. But... Well, Divine One, I... I'm not sure what to say to all of that. I'm not used to being complimented like this. I should go. Please excuse me. Lapis sounds so sure that she doesn't really belong here. There has to be some way to help her work past that mindset. Mm-hmm. Past that mindset. Jag har adopterat Eddie Murphy. Donkey! Jag håller de här ungarna på badar igen. Usch, barn. Men jag tänkte runda av det här. Det är ju stream imorgon igen. Så ska vi, får vi se, ska vi köra vidare då? Men... det känns som att vi behöver köra något skirmish till här för att vara säkra med... Nu ska jag bara kolla här. Welcome. Jag kan sälja saker.
konvoj. Då ska vi se här. Så ljuset, så ska vi se. Det, vi har en av varje där då. Jag tänkte bara... En axe special suit for inflicting deadly wounds. Det lät ju trevligt. Ja, okej. Okay. Do come again. Okej. Okay. Så vi rundar av det här nu. Nu ska vi bara göra så att vi tar save så att vi har behövt spela om någonting. Så börjar vi, kör vi någon skirmish och sen kör vi uppdrag 12 eller något sånt där. Eller hur? Då börjar vi som vanligt närmare 10 istället, så försöker vi köra 2 timmar då. Och det här var ett... Det var ju synd, Vander gick ur tiden. Attans. Ah, ja. Så är det bara. Ni får ha det bra allesammans som har varit hängt. Ni får ha det lovely. Så syns vi imorgon om vi ser mer Fire Emblem. Nu är det dags för en mig att gå Nanna. Eller hur? Ha det bra allesammans. Game on. Så gott. Game on.